Ja, då är det den 3 december och det är en väldigt snygg dörr på plats här. Och det har ju varit en liten tid sedan jag filmade sist. Men så här ser det ut nu. Här är lite målning på plats i hallen när man kommer in. Och bakom här ser man kanske med dig tvättstugan. Håller på att ta form också. Här har vi ena korridoren. Och så här ser det ut nu när man kommer in i köksdelen. Jag har köket kommit upp och även panelen. Så det är inte mycket att klaga på och det har blivit målat i sovrummet. The master bedroom och sen har vi över till andra sidan här. Är dörren låst? Jag kommer inte in och kika. Nu kan vi ta en liten tur ner i en av de här korridorerna som sen ska öppnas upp där det taket i luftet. Och här kommer vi in i ett av de andra sovrummen. Vilket ju är ganska rosa just för ögonblicket. Det ska det vara också. It is going to be pink. Men köket och vardagsrummet är man ju toknöjd med. Ruskigt snyggt. Och så kommer ju då, här kommer bli en bänk och här ska köksbordet stå och här borta är ju vardagsrumsdelen. Lovely! Ja, nu ska vi betsa lister, de är ju lite träobandlade som synes. Kör vi!